Ven, Patrick. Skrik till att han inte har tagit in. Men jag körde ju mot Mörkstugan där på Mörkstugan och det var ju liksom... Bra ut! Sista nu! Grymt! Sista klättringen! Kom igen, kör! Kom igen Matte! Sista klättringen! Kom igen! Kom igen, kom igen, kom igen! Grym Patrik! Kom igen, kom igen, kom igen!